Dagens sparpodd är den sista innan sommaruppehållet. I dag kommer vi att prata om Nvidia, räntor, risker för resten av 2024 och IPO-marknaden. Vad händer där? Det vill du inte missa med två superspännande gäster. Så Jag säger välkommen till dem. Albin Kjellberg och Axel Karlsson. Tack så mycket. Tack. Eh, Axel jobbar här på Nordnet. Du har jobbat här tidigare. Mm. Det är korrekt. Ja, eh, det är korrekt. Och vi ska gå igenom det som eh, kommer framöver. Sommaren, hösten, men också lite summering av våren. Och kan man inte bara säga NVIDIA plus räntor? Det är väl det som hela våren handlat om, eller? Ja, så alltså, Jag menar, NVIDIA står väl för typ vad är det, 20 procent av 400 eller något sånt där 400. Eh, ja, det är, det är mycket, mycket NVIDIA. Jag kikar på någon graf också som där är så här. Det är typ tre eller fyra bolag som står för 30 procent av hela market cap på S&P 400. Det är liksom... Snart är det, ju, det är ingenting kvar. Bara hur många stora bolag som helst. Eller ett par stora bolag. – Ja, är det inte så? Att man kan typ säga att det är så såhär, ja, de här fem som avgör allt. Ja. – Ja, lite så. Mm. Det kommer inte jättemycket underifrån heller. Alltså, det är ju några bolag som drar, men, men bredden är fortfarande lite trög. Det har blivit bättre senaste månaderna, men det är fortfarande lite trakt där bakom. – Jag vet ju folk som pratar om att det är... Det som är så här bubblan, att uh, det är, de stora bolagen bara upp och indexinvesterare pushar på det och att det är därför... Självuppfyllande. Ja. Ja. Samtidigt så, alltså så här, vi ska inte prata om billigt och dyrt och så vidare. Men uh, när det kommer till liksom värdering. Det är inte så att Nvidia på ett års framåt, alltså inte typ fem års likande vinster, utan ett års som vinstestimat. Det är inte PE, typ 300 liksom. Nej, det, <laughs> det är inte så. 30, det var 25-30. Ja, exakt. Ja, ja, alltså. <laughs> ja. Nu vill inte jag vara taskig, för det här är jätteelakt mot Nvidia. Men jag kommer jämföra lite med Fingerprint. Kommer du ihåg den gamla? Ja. <laughs> det såg också ganska billigt ut på toppen för att de sålde extremt mycket mm. liksom, då. För att de var snabba på att få fram en riktigt bra... Alla ville beställa av dem innan det tog slut och liksom byggde upp stora lager. Eh, och Då såg det billigt ut, för de sålde mm. jättemycket. Och ja. sen så kom det... Eh, fler konkurrenter, billiga modeller, blir prispress. Eh, Fejs-ID ah. helt plötsligt. Alltså, hela hela liksom, efterfrågan på att använda fingeravtryck bara. Exakt. Så nu är NVIDIA, de har ju liksom en mm. långt högre teknikhöjd än vad Fingerprint har. Mm. Men min poäng är bara att man kan inte bara säga det är ingen bubbla för att det ser inte jättedyrt ut. För ja, bubbla i värdering, nej kanske inte. Men det kan ju vara en bubbla i tillfälligt boostad försäljning av att det blir Jättebråttom för jättemånga att försöka beställa hem Nividias chip innan de tar slut. För Det blir liksom ett litet race. Man mm. vill inte halka efter i AI-racet och du vill ha dem. Och sen, det, som du säger, det ser inte... på så är inte siffrorna så höga på sikt, men det är ju, är ju ganska höga förväntningar på att bolaget ska fortsätta leverera enligt som de har gjort. Och det, alltså, det är inte så att de inte tjänar otroliga mängder pengar. Eh, och tillväxten har varit helt vansinnig, liksom. men det är mycket att leva upp till. På Jätte, år, liksom. Jättemycket. Alltså det räcker ju att det kommer en konkurrent som kan vara nästan lika bra så borde det bli lite tufft. Men kan det komma en konkurrent som är nästan lika bra? Alltså det låter ju Varför som skulle det inte? För att det är så otroligt, otroligt, otroligt svårt att... Uh, få igång det här i stor skala. Alltså Apple, Apple lanserar ju sin... De, de använder ju aldrig AI utan de körde ju Apple Intelligence istället för de ska ju alltid vara lite speciella kanske. <laughs> eh, men de... Eh, så som jag fattar det så, nu använder de ju också att integrera OpenAI i sin produkt men att en hel del är på deras egna telefoner och sådär. Så där gör de ju det på sin egen silikon som man använder. Eh, silikon, alltså deras egna grejer. Så jag menar, om de gör det bra så kanske inte det behövs lika mycket av Nvidia, som jag vet? Nej, och jag skulle gissa att AMD jobbar både dag och natt med att försöka bli... Alltså, återigen, det räcker att det blir nästan lika bra så kan de ta en del låg kvalitetsorder. Alltså De som vill ha det bästa bästa kanske fortfarande köper Nvidia, men alla som köper chip kanske inte behöver det bästa bästa. Men Som jag uppfattade det så var det ju typ att det går inte att ta det näst bästa. Alltså, du behöver verkligen det bästa. Idag, ja. Ah. Men det beror ju på. För nu är det näst bästa så otroligt mycket sämre. Ah. Men om det kan bli nästan lika bra Oh, okay. ja, och ja. AI är inte en binär grej heller. Utan Du, så här, du frågar någonting och får ett 97-procentigt svar. Det kommer ju aldrig vara 100 procent. Det är ju inte så här, eller så här, så här, utan det är så här, ja men här är ju, ungefär. Och så blir det bättre och bättre hela tiden. Men, jag menar, en, en sak för Nvidia kanske kan vara så här att det är så pass dyrt med Nvidias grejer. Eh, och de som verkligen känner att vi vill komma i ikapp och vi behöver verkligen det snabbaste för att vi ska sälja en produkt där vi behöver vara snabbast. Men det kanske finns liksom, ah, men vi vill använda AI till det här och det spelar ingen roll om det tar lite längre tid eller om det är lite sämre för att det är fine ändå. Det, den luckan måste ju öppnas någon gång. Liksom. Ja. Sen ska man komma ihåg att Nvidia är ju inte ett SaaS-bolag. Alltså de, de säljer ju chip. Eh, så det är ju inte så att bara för att de säljer mycket i år, att, att, alltså det är inte en prenumeration på det sättet. Eh, och när du väl har köpt det här chipet du behöver så borde det funka några månader i alla fall. Så att det blir också lite så här, det blir här väl en tillfällig boom när alla måste upprusta sig för det här. Mm. Men troligen kommer inte all. Okej, okay. till en början kommer nog folk byta ut ganska fort, för det händer så mycket med teknikutvecklingen. Men till slut kommer det bli så att du kanske inte behöver köpa nya chip varje år. Det kanske räcker att du köper var tredje eller femte. Mm. Ja. Det, är det roliga med Nvidia, nu är det här en pytte, pytte, pytteliten del, men de har ju en liten SaaS-grej eh, som jag använder. Eh, Nvidia GeForce Now. då mm. behöver jag inte en... Det, det tycker jag faktiskt är rätt. Eh, är det för att spela spel? Ja, mm. alltså så här, jag har inte en gamingdator. Jag har bara en dator med väldigt bra internet. Mm. Och Då kan jag spela krävande spel eh, genom att streama dem från Nvidia. Vad hände med Google, har det inte också Google Stadia, men De skulle Stadia, ha sin ja. egen... Eh, här skillnaden. Ah. Stadia vill ju ha liksom alla spelarna på sin egen plattform. Ah. Nvidia gör inte det. De samarbetar med Steam och några andra. Ah, så att du har dina spel på Steam som du kan spela mm. på. Så jag behöver inte liksom fastna i Nvidias butik. Liksom. Nej. Ja, men det och det, alla spel funkar inte. Men de spel som funkar har varit... Ja, men plötsligt så kan jag liksom för jag tror det är, ja, 649 jag betalar per halvår mm. Så säg 300 kronor för att spela krävande spel per år. Det är rätt alltså en gamingdator kräver... Ja, sen är det ingen gamingdator, men ni fattar vad jag menar. Men vi har ju också, eh, Lyxen i Sverige så är det väldigt enkelt för oss, för att alla har ju typ fiber i Sverige. Mm. Mm. Ja, alltså, ja exakt. Infrastrukturen är ju otrolig. Sen så finns det många länder runt om i världen som har jättebra infrastruktur också. Men jag menar, det där kan ju vara framtiden om infrastrukturen blir bra över hela världen, vilket förhoppningsvis den kanske blir till slut. De, de kör ju ett jättestort projekt i typ, USA med Internet, att det ska bli fiber överallt och grejer. Det är väl där Hexatronic skulle vara inne och veva också i det här infrastrukturprojektet på hur många miljarder dollar som helst. Så. Men en sak jag har noterat, det är att techbolagen dominerar. Det här är inget nytt bara så Men bara Techbolagen dominerar, men det är nästan uteslutande bara amerikanska bolag. Ja. I Europa så vet jag ju ASML. De har ju liksom, ja. SAP i Tyskland. Mm. Så det börjar bli väldigt tomt där, där bakom. Räknas ja, vi... Arm som brittiska? Ja, ah, det får vi väl kanske göra. Då, men det är ju inte så brittiskt längre. Klassiska USA innoverar och Europa reglerar. <laughs> ja, <det> är... <laughs> Den är ju nejman. fantastisk. Ja, precis. Det, vi, vi har inte tid att ta fram techbolag. För det vi lägger vår energi på det är att se till att korken på flaskor sitter kvar. Exakt. <laughs> Nej, det är viktigare än att bara revolutionera ai i deracet, liksom. Ja. Nej, men alltså jag menar, i alla fall i Sverige så är vi väldigt bra. Det finns ju många supertechbolag från Sverige. Sen så kanske det inte har kommit så mycket den senaste tiden. Kanske har fel här, men, det finns ja, men ju, vi är ju duktiga som, i Sverige på, på att innovera. Så alltså, vissa som kommit upp som Spotify, mm. går inte ens Sverigevägen först utan Nej. lämnat innan de ja. hinner göra det. Alltså är det här, tror ni trenden fortsätter eller kommer, kommer de mest framgångsrika techbolagen i Sverige Fortsätta titta på Spotify och tänka vi direkt noteras där. Kommer Klarna? Om alltså, vi tänker börsnoteringar? Ja. Mm. ja, men så blir det nog. Alltså, om du är... Vi måste på något sätt ändå vara ödmjuka. Vi är 10 miljoner människor. Vi är ett ja. litet land uppe i norr som folk blandar ihop med Schweiz. Är du, är du ett av världens mest dominerande techbolag, då är det klart att du vill vara på USA-börsen i första hand för att locka ja. den typen av investerare. Alltså, så är det. Så kommer det fortsätta att fortsätta vara. Det behöver inte vara det största problemet. Alltså att, att de listar sig i USA, det gör ingenting. Det viktiga... Eller lite kanske, men inte Jag så mycket. Jag fortfarande har ju fortfarande Ja. Exempel. Det viktiga tycker jag är att de har kvar någon form av verksamhet i Sverige. Gärna huvudkontor, fortsätter anställa. Det är det som blir viktiga för Sverige, att de finns här. Anställer folk, drar hit folk. Alltså, det är det som bidrar till Sverige AB och mm. det blir viktigt. Det är det viktiga. Jag menar, jag menar, om du tittar på en globalfond, vad är det? 80 procent av en global fond som är amerikanska aktier. Liksom. Det, är, det blir ju knappt en global fond utan det är väl ja, men USA med tiden, lite krydda. Liksom. Ja, men en gång i tiden så var det väl typ, så, men, typ 65 procent och sen, ja. blev sen blev det 70 procent. Sen har det blivit mer och mer. Så att Nu är det USA plus... Ja. En men jag menar, ta Spotify, liksom, om det är en tjänst som finns i hela världen, varför inte gå till den största marknaden? Det är ju inte så konstigt. Jag, det, jag förstår det varför de gör det. Ja. Jag tycker dock det är synd för Europa att ingenting Alltså, vad är kvar i Europa? När Är det liksom B-laget? Alltså det finns ju en del stora bolag. LVMO finns ju kvar här. Vad har vi mer? Alltså Novo Nordisk är ju ett men enormt Har inte alla bolag. de stora bolagen också en dubbelnotering i USA? Just in case, så de inte missar ut. Huvudlistningarna är ju fortfarande... <laughs> ja, jo. Men det där är också... Jag, menar, det, det blir liksom, jag kan tänka mig också att det är typ en lite sidopuck. Jag är mer inne på det Albin säger. Att det viktiga är ju att bolag finns kvar. Egentligen list, vad de listar så här. Ja, det är väl tråkigt, men... Ändå. Ja, men och plus att just Tech, alltså just Tech har ju fått en sån vad ska man säga: USA-prägel. Alltså, är du, är du bäst i. Är du bäst i världen på basket är det stor sannolikhet att du kommer dra till USA. för liksom lite deras grej. Eller för att dra kanske ett ännu bättre exempel, amerikansk fotboll. Alltså, du kommer ju dra till USA för att spela det. Om du är en av de bästa i världen. och Är du en av de bästa techbolagen så är det stor risk eller chans beroende hur man ser det, att du listar dig i, i USA. Och De tycker också att de är så pass bra. Så att när du vinner NBA så har du vunnit världsmästerskapet i basket. <här> ja, Även om det är nationellt nationell liksom. Exakt. World champions. <här> Men, Men det är också... De är ju bäst i världen. Ja, och framförallt allt på, på det. Om det skulle vara en gren som kanske vi... Men så här, var, typ, eh, det kanske inte är en slump att just Novo Nordisk ändå blivit kvar i Europa. För att Vi anses, väl och kanske framförallt vi här uppe i, i, i norr, vara duktiga på, på medtech, och medicinteknik, och medicin och hälsovård. Liksom. Eh, så det kanske inte är lika viktigt. Det blir väl, om man ska jämföra med sport igen, då, kanske så här hockey. Alltså visst, NHL är riktigt bra. Men, men svenska hockeyligan, det, det, det funkar. Liksom. Det är inte lika stort hopp. Det, det är lite ett sidospår, men ja. jag har aldrig fattat hockeyn. Med så här, ah, men han är så här draftad. Vad betyder det? Bara, ah, han får så här, han, han kan gå, han är paxad. Liksom. Bara, han är anställd då av det här hockeylaget i USA. Bara, nej, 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 nej. Det är det inte. Men han är bara paxad. Bara, det låter som en dålig ja, grej. Vi har, vi, har köpt rätt, vi har valt rätt rättigheter. Ska du spela nu. så måste du välja oss. Så... Ja, det är en jättemärklig grej. I fotbollen så är det... Ja. Och, och så här, ja. bara, ah, men hur ska vi se till att vi håller ligan jämn? De som är sämst, de får först paxa de bästa. Ja, ja. Ja, ja. och sen så De som det, är bäst får paxa sist. Egentligen är det inte det ett dåligt system. Nej, inte om man vill ha en Nej. Men det är också roligt. Så här, förr i tiden, där, typ Henrik Zetterberg, han gick ju så här i åttonde rundan. Liksom. Ja. Detroit hade en jättebra svensk scout och de hade ingen koll, lika bra koll på Sverige. De plockade så här, jättebra spelare jättesent, som blev superbra. Nu är det inte lika... lika Nej. Nu är det mycket sönderscoutat. Men det är så på ja. börsen också. Mm. Att väldigt mycket upptäcks väldigt snabbt. Svåra jag mm. att finner. Det gör det intressant när det kommer till en IPO. Att då... Bra övergång, by the way. Ja, ja exakt. <laughs> uh, bra på det här. Mm. När det kommer till IPO så har vi haft några stycken hittills. Mm. Uh, så här, Rusta. Den gick ju Det var förra året. Ja, precis. Ja. Och sen har vi... Vad uh, var det? Carnell. Kannel. Den gick också bra. Uh, Sinclus och, och Prisma. Prisma gick väl så här. Ingen katastrof, uh, men den är väl så här, jag tror jag kollar plus minus Den handlas ungefär runt. Ja. Vi kollar Och för. Sen så hade vi uh, Sinclus som inte gick bra. Nej, den blev lite broken, trots att det är en granskor. Jag vet inte riktigt uh, hur Carnegie... Det är ju tråkigt för man kan inte se mäklarstatistiken, så du vet ju <laughs> inte. Förr kunde du ju egentligen se att ja, Carnegie ska ha åtagit sig att köpa x antal aktier och så i tiden kan du se, det finns någon grönskog kvar? Eh, men ofta så brukar liksom grönskogen bara ställa, det gjorde de har det gjort i Prisma, de ställer den på eh, IPO-kurs och bara tar allting. Och så här, Jag vet att typ minst 75 procent av våra tittare har koll på grönskog, mm. för de som inte har det? Det är en övertilldelningsoption, så att eh, de som hjälper att bol sätta bolaget på börsen, i det här fallet Carnegie med Sinclus, åtar sig att köpa aktier över marknaden till som dyrast IPO-kursen. Så att om man tecknar en RPO så kan man ha det som en liten försäkring. I att bara, okay, men om det finns en grönsko, eller green på engelska, så under första dagen eller veckan så finns det en liten försäkring att den inte går under typ. ja. man kan säga. Lite kul, men Anders Ström har döpt, alltså han som grundat Kindred och Kambi mm. han har döpt en av sina bästa hästar någonsin till Green Show. Ah. Men det, var ett, men det var ett sidospår. Det där är ju bra. Det ser man i alltså nästan alla stora IPOs. Att det finns för att men man vill ha en stabil start. Att det inte börja med liksom ett tokdyk. Nej. Samtidigt så är det också blivit att det har det gynnat på något sätt den här teckna sälj Att man vet att så här, jag blir alltid räddad av skon. Exakt. Eh, Och du har sett lite spekulationer om att en del har spekulerat i att Carnegie kanske väntar med grönskon för att de inte har någon lust att rädda alla teckna sälj den här mm. gången och att, ja. och att den kommer sen. Men då undrar jag när den kommer, för nu har det gått ett tag. Så... Ja, visst, de, de har bara, den där stabiliseringsgrejen är väl bara 30 dagar från notering. Ja, så det, då borde den komma ganska snart. Om den inte, och om den redan har kommit, då är det ju väldigt svagt. Alltså, då har kursen varit väldigt, väldigt svag om man har inte kunnat hålla upp det bättre. Än jag har så. inte sett några, för det brukar oftast komma. Eh, jag vet inte om det infattas i MAR eller, inte, eller om de behöver göra det när det är klart. Men de brukar oftast pressmeddela om så. Här, ja, men vi har utfört stabiliseringsåtgärder den här och den här dagen och sen så, hur mycket de har köpt. Men jag har inte sett något sånt än. Ja. Kanske inte ens har börjat med det. Mm. Men är, är inte det här uh, lite grann en varningens finger för andra som vill göra IPO? Att man kollade hur de här gick och någonstans... Amen, vissa gick bra och vissa gick mindre bra. Mm. Ska vi inte vänta ett tag till? Eller tror ni det kommer med IPO i höst? Nej, men det, vissa gick bra. Det är väl bara Rusta som var riktigt bra. Och den kom ju i förra året. Kanel liksom. mm. ah, var kan. helt okej. Okay. Ja. Men ja, Sinclus blev ju lite jordfräs och sen kom ju även nu Gin, ett ganska litet bolag där jag själv har lite aktier. Men, men det blir också en... Kan inte du berätta storyn om hur du fick dem från början? Eh, jo, eh, <laughs> alltså, grejen är att Först köpte jag lite aktier typ 2017, en ganska liten post. Och sen, eller om det var 16 till och med. Och sen gjorde de en ny nyemission 2018. Då var man ju så van. Då var det ganska håsigt att Man fick inte så mycket man ville ha. Så jag så, så, såsade på ganska hårt. för Jag tänkte så här att ja, eh, då kanske jag får 30-20 procent. Det är det jag vill ha. Så fick jag ju allt jag tecknade för. <laughs> Ibland uh, ja. kan det bli så att när man tecknar du över en viss gräns, så får du allt. Uh, typ. så Det blev ju inte alls bra. Så fick jag fick jättepanik. Jag hade inte så mycket pengar. Så, <laughs> så behövde lösa det Och sen blev jag sittande med de där Men sen sålde jag det mesta 2020 när jag köpte lägenhet mm. eh, till faktiskt grundaren. Jo, han köpte en stor del av mina aktier. Mm. Eh, men, men, så jag har lite aktier kvar. Jag har aktier för 3000 spänn kvar. Eh, så, så lite. Mm. Men eh, det var ju en, en notering som också gick dåligt. Liksom. Eh, så Det är klart att det kommer skrämma, eh, tror jag en del. Samtidigt så ska man komma ihåg att det känns som att mycket av det som har kommit in nu sista halvåret är sånt som blev kvar i någon slags malpåse från när konjunkturen blev, eller börscykeln blev lite tröttare. Och sånt som ja, blev, bara liksom sånt och sånt som sånt som blev Precis. Lite så är känslan. och eh, om man eh, Känslan är väl inte att det har varit jätte, jättekrispiga bolag. Liksom. Det är kanske, jag kanske jag kanske Nej, nej, nej jag, jag håller med. Jag känner liksom, rusta Rusta var nice. Ja, men det, men det, det känns så... som en udda fågel. Ja, det är, liksom. men det är också ett starkt varumärke. Man känner till det man vet vad de gör. Det är inte så, liksom, det är inte så konstigt. Och det är enkelt. management. management. Och... Ja, vissa bolag som har dykt upp nu har aldrig hört talas om innan. Liksom. Rusta är ju... Men ska vi inte vi. Ta och spekulera i vad som kan komma, då? som är krispigt? Ja, det... Klarna känns ju som... Ja, men det, är det känns någonting... som där han är i USA. Det är någonting ja. sånt som skulle behöva komma. Och då, då, då är jag rätt säker på att det kommer gå bra. Och Då tror jag att det lossnar på riktigt för... för ipo -erna. Ja, och jag tänker eh, nu var det, det var Kreaspac som inte lyckades hitta en förvärvskandidat eh, som mm. poppar upp det där. Och där var det väl eh, det var något apoteksbolag som de tittade på samma med Mentimeter va, som de ville förvärva. Jag trodde det skulle bli Mentimeter. Ja, ja det, det... Var väl apotek, det var något apoteksbolag också okay, som ja. tittade på. de tittade liksom, på. Inte apotera, för... då, det känns... Ja, jag kommer inte ihåg vilket exakt, det var, men ja. det var nåt apotek eller doktorbolag. Ja. Okay. Ja, Meds kan det ha varit. Strunt ja. ja. samma. De bolagen som var rykte som att Creaspark skulle gå samman med de kanske själva väljer att gå till börsen. Liksom. Ja. Ja, det var väl samma med Northvolt. Det har snackats om hur länge som helst. Nu vet man inte riktigt vad som händer med Northvolt. Men det det kanske som IPO just nu inte är bra timing. Ja. Nej, för Northvolt. <laughs> ja. Ja, det blir, det blir, om någon tänkte göra det nu, så blir det nog skjutet på någon månad. I alla fall. Ja. Jag vill bara säga en sak där med tilldelning i IPO. Jag tycker Det är så roligt för att det känns som att varje IPO är så här Schrödingers IPO. När du inte får tilldelning, så vill du ha fått det. Ja. Och när du får tilldelning, så vill du inte ha det. Nej. För då blir den liksom... Och det menar jag menar att oftast... Ja, ni fattar vad jag menar. Men att ja. den oftast blir, när du får mycket tilldelning, så är inte intresset så stort och så blir den inte lika bra. som... Ja. Så att det, det är roligt med hela den... liksom businessen på det sättet. Ja, verkligen. Eh, det var kul att du <laughs> nämnde Creaspack. Jag mm. skrev, skrev en krönika på det häromdagen. Och det är så intressant. Man hade verkligen velat... Alltså det går ju inte. Man hade helst velat vara en fluga på väggen genom hela processen. för De kom in 2021. Då var det liksom börshysterins moder. Mm. Eh, och Då tänkte man att det kanske är någon som vill in på den här börsfesten innan det är slut och ta genvägen vid en spack mm. Nej, det var det inte. Då tänkte man så här, okej, okay, 2022, då blev det bäst okej, okay, stressat, Mot bolag kanske med då, dålig, eh, dåligt... Eh, Ja. Finansiell ställning? Ja, som ja. behöver snabbt in på börsen. De kanske skulle kunna ta hjälp av kre, liksom vägen in via Creaspac. Nej, ingen sån heller. Inget mm. fyndköp. Nej. 2023, normaliseringen så blir lite lugnare. Okej, okay, men då är det varken jättevarmt eller jättekallt. Nej, inte då heller. Så frågan är i vilket börsklimat hade Creaspac kunnat göra förvärv? undrar jag, för Vi har liksom haft på tre år alla typer av börsklimat nästan man kan ha. Ja. Alltså, det som förvånar mig lite är att de eh, tog in Henrik Tjernström från Kindred ja. ganska nyligen. Till styrelsen. Fick ja. sitta där två veckor. Ja, men, det, det känns ju som att, okej, okay, nu har de någonting. Uh, uh. Men för mig känns det som att de har haft ett bolag som de vill ta. Och så tar de in Henrik som okay, en, okej, nu har jag tagit in Henrik också. Titta här nu på vad vi har. Det här kommer bli jättebra. Och så vidare. Och så, vidare. Och så måste det ha spruckit? Eller? Ja. Mm. Alltså, det jag tänker, det är de, ändå varit, de har ändå haft tre år på sig. Någonting måste de ändå ha hittat och kommit ganska långt med. Wow. Jo men det är, Någonting måste man komma långt med, för de har så många känslspröt ute i branschen. Ja. De har ju fantastiska kontaktvägar. Å andra sidan har de ju gett lite ränta ja. till aktieägarna. Jo. Ja, absolut. Men menar, <laughs> Alltid tom, någonting. Buresbacken exempelvis, den blev ju jättebra med Yubico. Ja, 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 ja. ja det, den vi ju... Där, där skötte jag mig själv i fot. Jag hade ju Buresbacken jättelänge. Gick ja. om Yubico och så vidare. Sen tänkte jag att nu har det gått bra. Mm. Ta säljer, tar jag säljer den vinsten, då går den ju typ dubblas. Men hela den där, <laughs> där spack det vi var lite samma där. Det var ju också jättemycket spac Vad ja. Det skulle vara SPAC-bolag överallt. Och vad hette han? chamatt, Pal. Ja, jag ska inte försöka mig på att ut, eh, uttala hans efternamn. Men han var ju så här spac och Det var ju hur många spac som helst på amerikanska börsen. Och sen smittades det över till oss. Och det är inte jättemånga som har... Alltså, ja, det är ju tråkigt Nej, att det bara men... rinner ut i sanden till slut. Liksom. Superintressant intervju, men först ska vi berätta om Nordnet One. Det kompletta sparandet som är supersmidigt att komma igång med och ger en bra riskspridning. Så här funkar det. Nordnet One består av tre olika fonder man kan välja mellan. Den ena heter Nordnet One Försiktig. Nordnet One Balanserad. Och sen har vi Nordnet One Offensiv. Ju mer kortsiktig du är, desto mer försiktig behöver du vara. Men desto mer långsiktig du är, desto mer risk tål du. Desto mer offensiv kan du vara. Och fördelen med att vara offensiv är att man kan förvänta sig en högre förväntad avkastning. Och du väljer precis det som passar just dig och dina behov. Men när du har valt en Nordnet One-fond behöver du inte göra nåt mer. för att De här ombalanserar sig automatiskt. Bra riskspridning. Fullt av indexfonder som ger en bra geografisk spridning utöver branscher och annat. Och Avgiften är dessutom låga 0,34 i alla dessa tre alternativ. Du hittar dem i appen eller på norden.se. Kom ihåg att historisk avkastning är ingen garanti för framtida avkastning. All investering innebär risk, så även denna. Ta alltid del av informationsbroschyren och fondfaktabladet innan du investerar. Och Nu tillbaka till intervjun. Jag hade Investor gjort en SPAC, mm. jag tror ni att den hade varit den mest håsade av alla? Ja, det tror jag. Ja. Det hade varit coolt. Det har varit coolt. Ja. Ja, alltså varför inte? Jag menar... mål till börsguden från oss. Ja. <laughs> ja, men alltså varför... Ja, men varför inte? Jag menar, de, de, de lyckas ju så bra med allt annat. Jag... Och det är väl den mest älskade aktien och investmentbolaget i Sverige. Så bara På tal om det. Mm -hmm. eh, så Jag har ju kollat. Det finns en ETF som heter Exact Bull 2. Liksom, som går liksom som börsen gånger två. Eh, och bortsett från lite liksom, uh, urholkningseffekt och så vidare så har den ju gått väldigt bra. för att Över tid har börsen gått bra och då har den gått nästan det dubbla och så vidare. Ändå så klarar den nästan bara att konkurrera med Investor när det kommer till avkastning. Alltså investor har nästan varit som att ha bull gånger två på börsen. Tro, jag tror till och med att... Jag tog, jag tog ut det på tio år ja. och var för, ja, ja, det var Investor före. Det är helt bisarrt. Enkel eller exklusiv utdelning? Ja, det är väl nog till och med exklusiv utdelning. <håll> ja, ja, <håll> ja, jag tror inte jag kollade när den Nej, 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 nej bara, var, Det är helt otroligt. Oh, wow. Men det är ju, så här, Investor är ju typ som en indexfond nästan. Ah. Ah. Fast den är också skin in the game och du får med dig liksom. Men hur, det är som en smartbeta äh, nästan. Ja. Hur, hur är det, det möjligt? Var, var, för att det är inte så att de går och köper super, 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 super små bolag som de gör till gigantiska bolag eh, hela tiden. Men de utan. har ju valt ganska rätt av de gigantiska. Mm. Alltså, hur, vad är det som gör att Atlas Copco, eh, Saab, alla får inte ABB, alla får ju typ en guldålder hela tiden. Alltså, det, det, det är alltid någonting Fast som Fast är... Saab har ju varit... Nu har de ju av, av förklarliga skäl gått jättebra ett några ja. år. Men den, den var väl trött i tio år? Innan. Ja, var trött. ja alltså, alltså. Jag kommer ihåg att jag med några kompisar dagen som, eh, dagen som Ryssland gick in i Ukraina. Bara, ska man köpa Saaben så bara... Ah, men den har gått upp 10 procent idag. Vänta lite. <går> Allt inprisat? Ja, <går> ja, så här. ja men det, är bara, det är ett sånt tråkigt bolag. Det kommer inte ja. att hända någonting. Och så här. Ingen kommer att köpa det. Fonderna bara, tycker inte att det är Skriva med vapen. Så bara, nej men Kan vänta lite. Och nu, 200 procent senare... Ja, det. Så, ja. det är min största börsångest de senaste tre åren. Det är att Man så här sitter och tittar på saker och bara, mm. jag bara, tänker så här, bara, det här kriget kommer inte pågå i tre dagar. utan Det, kommer på längre. Men det blir lätt att man underskattar. samma sak ja. när pandemin kom. Och någon, jag borde köpa Zoom, och så gick jag in och tittade. Nej, äh, ni är upp 25 procent. <laughs> det, det är ju redan inprisat. Det här, och sen så gick ni upp 325 procent ja. till därifrån. Man, ja. man det så, det. så har jag ju en känt med video hela tiden. Ja. Eller Fortnox för den delen. Man alltid bara så här, nej nu är det... Nu <laughs> som är, är, det som är ett, ett exempel på en sån otrolig fumble. Alltså ja. De handlas ju lägre nu än innan, ja. innan Covid. De... Det är väl ganska många såna ja, sån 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 pandemibolag fumble. som nästan går sämre mm. nu. Jag levde på den tiden att det var en sån otrolig övertygelse om att pandemin har accelererat digitaliseringen. Mm. Inte att det här är något som kommer att gå över sen. Mm. Då pratar man om alltså att det här är döden för ja. de här butikerna. Mm. Det här är totalt kört för det. Uh, och så har det absolut inte blivit. Det har varit så många företag mm. som sedan 2022 har liksom bara så här, ah, vinstvarning på grund av svåra komp. Är, ja. Ja, alltså jag tror att det där i jag jag slutändan... Nu blir det kanske psykologi-filosofiskt, men i slutändan så är det, alla är ju människor och man drivs ju ibland kanske av olika saker och att det går i perioder. Kanske tyckte att det var jätteskönt att sitta bara hemma och jobba. Vi har zoom i två år, sen så blir det så ja, men jag vill träffa mina kollegor och lämna hemmet. Alltså digitaliseringen gick ju långt fram. Vi kör ju exempelvis hybridmodell på Nordnet för många. Det är, du kan jobba hemma några dagar och på kontor några dagar. Det var ju väldigt bra. Ja. Men att det blir så här bara distans. Det höll ju ett par år, liksom, sen så... Nej, alltså, det känns som det. att hade Rusta försökt komma in 2020, 2021 så hade folk bara... p 3 p 4 Ni är döda ja. Liksom, ja. när som helst. Ja. Uh, och sen så bara ser man att deras går går kanon. Liksom. Ja. Nu har ju de lite onlineförsäljning, men... Uh... Men alltså, är det någonting som går bra i Sverige så är det ju billigt krimskrams. Alltså det är bara att kolla. Vad, vad är det som går på steroider i Sverige? Det är liksom så här, Rusta, Dollarstore, Normal... Allt så här där man kan gå in och köpa billigt krimskrams. Vi är helt besatta av det. Ja, typ, ja, Fyndiq, Temu och, och ja. alla de här. Ja. Vi är helt besatta av krimskrams. Saker som B kommer i en container i påsar från Kina. Ja. Inget får kosta mer än åtta kronor. Vad gör folk med alla grejer de köper på Dollarstore och TEMO? Och te det känns också som att det är så här superohållbart. Att det håller verkligen så här ett halvår som det äh. går köpa en ny. Alltså jag är ju så här helt chockad över TEMO. Alltså min mamma har ju gått in på det där. Hon bara, det är jättebra och hittar hela tiden. Och jag, så här, mamma har ju aldrig handlat på nätet. Jag fattar. Tema har ju på något sätt lyckats på nåt... Jag vet inte vad de gör, men på något sätt lyckas de ju helt otroligt med att nå den målgruppen. Mm. Uh, staj, det är, mm. På tal om det. Mm. Uh, Kina, är inte det typ, senaste åren, de senaste 3-4 åren man börjar snacka om att snart vänder det i Kina. Det har varit lite tufft, men snart kommer en vändning i Kina. Oh, okay. Det har varit pandemi, det har varit regleringar. Snart? Alltså, uh, det känns som att det bara långsamt, uh, långsamt går åt fel håll hela tiden i Kina? Alltså regleringarna fortsätter ju. Jag, jag har ju, av det? kanske, om jag får skryta, eh, bäst koll på Kina. Mm, uh, det, men, det kommer jag aldrig säga emot. Nej, det jag vet inte ens om jag att... vill ha bättre koll än dig. <här> <Exakt>. <här> <här> men det jag upplever där är att även om bolagen gör rätt saker och går åt rätt håll, mm. så osäkerheten kring att det är hela tiden mm. aldrig tar slut med regleringar. Att det är hela tiden så här... ni måste jag tror det var Tencent som fick en äh, grej att deras äh, WeChat Pay, deras betalningslösning, att de måste dra ner på sin marknadsandel. Det är så här ja, basically. Alltså sluta. Sluta, sluta vara framgångsrika. Äh, alltså, det är jättesvårt med mm. sådana regleringar. Alltså, ja, jag är med jag, jag tycker typ att det är svårt att investera. Det, är så här, det finns så många bolag där transparensen och förståelsen för mig i alla fall är bättre. Du har i Sverige och Norden. Det finns massa bolag och sen i USA. Kina känns så här. Nu äger jag. Några. Ett eller två, kanske, i, i Kina. Eh, men inte så stor del. Men jag tycker nästan att det är, det är typ oinvesterbart för mig. nästan. För att Det är såna saker som inte är vanligt som kan hända. Som du säger. Bara, Nej, men nu får ni sluta växa här. Eh, hur ska man ta med det i en kalkyl? Bara, okay, vad ska det vara värt? Eh, kommer det här för förstatligas eller kommer det någon reglering så att, så nån men... Den ja, produkter får inte säljas längre. Men det blir en paradox. Det du letar efter när du investerar är ju ett bolag som ska bli jättestort och nästa stjärna. ofta. Mm. Eller, och problemet är att är det, lyckas du hitta dem som blir nästa stjärna så vet du också att då kommer det komma en reglering som sänker dem. Så att, ja. Upplevelsen var ju att eh, ta 2019 då, när det var som hetast. Då var jag också, också som mest insyltad i de bolagen. så kommer jag ihåg att Då pratades det om att Alibaba och Tencent är som... Alphabet, Google, och mm. eh, Facebook och de stora jättarna här i väst. Det kommer liksom, ja men det är de två från öst och även om de gjort så otroligt mycket rätt så... Ni får inte släppa spel. Det är stopp med mm. det. Ni får inte göra den här IPO med den biten. Och det jag kom att tänka på då var ju att då hade ju Kina varit den stora drivkraften i allt som har med tillväxtmarknader att göra. Fortfarande dominerar Kina enormt. Eh, alltså tillväxtmarknader har, har... det... Och det är inte alltid varit så att man pratar om att snart vänder det? Ja, men det känns så lite som Emerging Markets krydda. Nu, det är liksom, kommer det en artikel i handlaren och bara nu, nu, emerging, nu släpper det. Liksom. För det krydda, vi jag pratar <går> om det som en så här, krydda. Ja. Så här, komplettera, men den kryddar ju ner allting. Alltså, det blir ju, de senaste 15 åren så har det varit bättre att bara köpa Nasdaq i mer tillväxt. Men, men sen blir det lätt att man tänker så här, ah, men jag tror på eh, den liksom, realekonomiska tillväxten i de här, och de här och de här emerging markets-länderna. Mm. Men då blir det ett snedtänk att man nödvändigtvis måste profitera på det genom att köpa bolagen som är noterade där. Det är ju faktiskt att men vilka säljer mobiltelefoner i, i liksom, men, oavsett om du tror på Mellanöstern, eller Afrika eller Asien? Ja, men det är ju liksom Apple och Samsung i, i de flesta fall fortfarande. Så det, det, så det blir lite så här, du kan få exponeringen genom att köpa bolag som är noterade i, i USA och Europa. Ja, det är väldigt, väldigt rimligt. Ja. Ja, ja. Sen har jag sett eh, vissa vad ska man säga, emerging markets, eh, fonder och ETFer som har i Kina. Mm. Plötsligt så dominerar Samsung och eh, TSMC totalt. Alltså det är hur stora jämförelser som helst. Eh, vad tror vi om eh, TSMC till exempel i eh, Taiwan? De har ju haft... Eh, så, de är med i AI-racet. Mm. De har ju politisk oro. Det är som, de har, de har, allt som händer i världen händer ju där. Ja, ja verkligen. Ja, alltså, jag vet inte. Den geopolitiska risken är ju inte rolig. Liksom. För att, eh, som jag har läst mig till är att om det händer någonting så kommer de bara spränga hela fabriken. Alltså, för de, är, de som äger bolaget för de vill inte att några eh, teknikhemligheter läcker. Ja, precis. Jag har förstått det, jag har ja. förstått det som samma sak. Ja. Alltså, jag menar... De, sannolikheten att Kina skulle göra någonting mot Taiwan är ju inte noll. Eh, Den kanske inte är liksom 50 procent. Men det är fortfarande en ganska stor risk att bolaget du äger bara blir annullerat. Liksom. Så, I don't know. <laughs> alltså, <laughs> det är ju en jobbig grej att ha. Ja. Ja, vad tänker du? Jag, kan... Nej, jag är lite bekymrad för det där. Faktiskt. Ja, alltså, äh... Hela Kina Taiwan? Ja. Jag såg någon grafik över det. Där att det var, händer det, så är det så här 20 av globala BNP som försvinner. Liksom. Mm, det är jag bekymrad över. Jag, jag tror chansen är... Ja, eller risken rättare sagt. Den ja. är inte jättestor, men om den händer blir det väldigt jobbigt. Då kanske någon säger så här... Jo, men, vi var, ja, men Ryssland. och Det gick jättebra att isolera dem och sanktionera dem. och Världen har kunnat springa på hyfsat. Som vi. Mm. Men, men liksom, vad har Ryssland för BNP? Som Italiens typ? Eller ja, brukar man jämföra. Till och med under Italiens. Ja. Ja. Så Kina är en helt annan grej? Alltså, det är ett helt annat djur. Menar, Ryssland låter ju väldigt mycket. De gillar ju att... Den ryska björnen och framöver sig fram. Vi har en fantastisk armé. och vi är jätteduktiga, bla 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 bla. Men som du säger, det är ju inte... Alltså Kina, om Kina skulle dra sig in i krig, så mycket som kommer från Kina och sen Taiwan med allt... Alltså det är ju, USA blir ju indraget på riktigt för att de kommer att hjälpa Taiwan. Så. så det är väl en global risk som ni tittar framöver? Att det, mm, det finns. Vad finns det mer för globala risker? Inflationen, är den, är den som ja, det tänkte, man först, är den över? Har vi vunnit mot inflationen? Alltså, jag... <laughs> för det var rubriken. Det var rubriken. Det är inte ja, alltså, jag som jag, jag såg någon, någon, någon grafik, jag tror att det var från 80-talet, som har samma sak som nu, att den gick upp jättemycket. Sen så tänkte man att nu blåser vi faran över. så gick den upp ungefär lika mycket igen, eh, till 8 eh, Men det är väl också kanske därför som det är rimligt att Riksbanken inte sänker räntorna idag. För att det är väl värt det på, på det sättet att man, man vilar på hanen och bara, okej, okay, nu har vi fått nära 2 inflation många gånger i rad. För att jag menar, ja det är, det är tufft för många familjer. Det är, man har inte råd med saker och så vidare. Men det kan ju bli ännu värre på sikt om man inte låter det vara en stund till nu. Att det gör ont nu istället för att det gör väldigt mycket hundra längre fram. Mm. Eh, så att låta det vara en liten stund. De sa ju idag att ja, vi kommer att sänka räntan tre gånger i år. Vilket var lite liten överraskning. Jag blev också väldigt förvånad. Mm. Eh. Sen, sen tror jag att jag skulle inte jag skulle inte bli helt förvånad om, när det här året är slut, så har Riksbanken sänkt tre gånger till. Men Fed har inte sänkt alls. Ja, jag är helt med. För att, vi, på tal om olika djur. Så här, här är vi alltså, vi har i mångt och mycket rörliga räntor. Vi är ganska, på hushållssidan ganska hårt skuldsatta. Så räntehöjningar biter både hårdare och snabbare på svenska hushåll än vad det biter på amerikanska hushåll. Amerikanska hushåll ofta mycket längre löptider. Det är inte alls riktigt samma skuldsättning heller på hushållen. Så det, liksom, där behöver man nästan mer tid för det ska bita i ordentligt. Medan här gick det rätt fort. Det är bara att jämföra. Svensk BNP går riktigt knackigt medan liksom USA tuffar på hyfsat bra. Svensk arbetslöshet vad är den tredje högsta i Europa. I USA tror jag ni är, är den 3,5-4 alltså det, det är, det är ju knappt märkt på den amerikanska ekonomin. Nu ska man inte säga så, för nu bor man inte där och får ta del av det, men, det är så här, ja, men räntan på mina kreditkortsskulder har blivit dyrare. Ja, ja men och, och jag ja. tycker man märker bara man går ut. Så nu var jag i, i, i Kalifornien här för någon månad sen. Det är liksom fortfarande att de på varenda liksom, att man hiring. Vet, Ja, hiring. Och det är så här minimum wages som är... så här, ja, men De lockar med 15–17 dollar i timmen för att... De, de har det ju bra så. i Kalifornien. Ja. Ja, de har ja, jättehöga minimum vages. Ja, exakt. Och, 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 och trots det så får de knappt in folk. Liksom, för att det alltså går jag så jag så har hört om de här att Man ringer sin konkurrent och så säger man till alla deras anställda. Liksom, en dollar mer i timmen. Mm. Kom nu. Mm. Det går på högvarv. Alla tar allt liksom man ja. kriga på. Och här så, nu kommer jag inte ihåg i förra, eh, om det var förra eller förra, förra kvartalet som vi hade negativ BNP-tillväxt. Alltså det är så mm. två olika men, världar. Vi, vi, svenska, vi är väldigt duktiga i det här landet. Vi har många bolag och sådär Vi är duktiga på att utveckla och innovera och grejer. Men... I syvende och sist är vi en ganska liten ekonomi. Liksom. Vi har en egen valuta. Så vi, kan ju liksom det vi kan ju styra det så mycket själva, så att varför inte? Mm. Men det finns en jätteintressant graf som jämför med hur många lediga jobb det finns jämfört med arbetslösheten i USA. Och när, den är, eh, när den är låg... alltså den, den, är, den, den är skev på ett sätt att det finns... Eh, jag ska, jag ska tänka på exakt vad det är, men den i alla fall den har börjat normalisera sig mer. Att det inte finns så mycket ledig jobb till hög arbetslöshet, eller tvärtom. Att det var väldigt skev under covid. Att när arbetsmarknaden var väldigt het så nu är det skev på det sättet. och Nu börjar den normalisera sig lite så att arbetsmarknaden och arbetslösheten i alla fall känns ner lite grann liksom, av exempelvis räntorna. Då. Och då känns det som att om det inte kommer räntesänkningar så kommer det märkas på börsen för att det känns inprisat till viss del? Ja, lite grann. Alltså, det, det känns ju som att... Eh, jag menar- mycket känslor här, men... <laughs> ja, men det, jo, men det är också så här, Man kan ju inte heller dra några superslutsatser för att det är vad som syns och inte och var någonstans man är. Och typ om du har gamla order som har legat att många bolag som kanske inte redan märks än. Eller vissa branscher går jättebra. Många bolagen på den svenska börsen gör ju ATH medan alltså andra, de mindre bolagen, småbolagen bara ligger i, i, i liksom rännstenen. Så att, det beror på lite vad man tittar. Men vi har ju haft högränta ganska länge nu. Länge. Och det har ju kommit igenom hela ekonomin och liksom stöts och så Många som har haft eh, rörliga räntor eller fasta räntor har löpt ut. Så det har ju haft en jättestor impact. Och, och vi ska väl också göra kaninöron på höga räntor. Att det är höga för att vi har varit jätte, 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 ja. jättelåga jättelänge. Jag, mm. jag är helt med dig. Så att, jag menar, det, ser, det ser inte ut som att samhället krackelerar med räntorna vi har nu. Det är ju jättemycket konkurser. Men sen får man ju sätta det i relation med hur många bolag som har startats och hur stora de är. Eh, jag menar, vad var det igår? En av, Twitterfavoriterna förr för länge sedan som aldrig investerade, bist det här mm. eltaxibolaget gick i konkurs. Det är ju Så att det går ju lite i konkurser men men det kändes som att det var väl det mest man visste ju om det. Ja. Man såg de här företagen åka runt där och bara “ni kommer gå i konkurs”. Jag är nästan förvånad för att det fortfarande levde. Jag ja. hade trott att det hade gått i konkurs redan. Jag stoppade in lite pengar i det där. Ja. Jag fick loss typ 40 spänn som tröstpeng eller någonting när det blev uppköpt. Ja. Men det, var ju, det var en jättebra affärsidé och perfekt tills Voi lanserades. Ja. Ja, exakt. Det var ju bara att döda hela bolaget rakt av. Vi skulle kunna ha ett avsnitt av alla mina dåliga affärer. <laughs> ja, det skulle vi kunna göra. <laughs> uh, så. Uh, uh, VNB Global har ju Voi. Det äh, mm. uh, känns som de har fått uh, lite av en revansch rabatt ändå. Att rabatten som de hade som var kanske på 70 procent. Ja, den var var, helt nej, det är typ på 50 procent Men det känns som att det var ju i alla fall i Sverige, är ju, som är bra för dem är att nu har ju vi tagit oss igenom den här boomen på elsparkcyklar. Det känns som att så här ett tag så var det liksom 17 olika bransch <laughs> ja, samtidigt. Ja. Och Nu känns det som att mycket ändå har rensats ut och ju står kvar. Ja. Så det, det talar ändå lite grann för att de på något sätt... Äh, ja. Bird gick väl i konkurs och Lime, ja. och lime också. Det finns de, ah, de kanske problem. Äh, sen så har man ju också märkt att, det här med att de står precis vart som helst. Det är mindre av ja, den biten. Man, äh, man straffar kunder som inte gör som de ska. Mm. Ja, men och så är det alltid i början när det kommer någonting nytt. Mm. Man är inte riktigt beredd i början. Det blir lite rörigt. Politiker kanske inte riktigt är med på tåget än. Och sen så efter något år så börjar man vakna till mm. och styra upp lite så det blir bra. Ja, jag tycker det ser ut som att det funkar bra. Det känns inte som att det ligger sparkcyklar och skrapar överallt. utan man är ställda på någon parkering vi vid kontoret. Så finns det, ändå. Liksom, det verkar vara ordning och reda nu. Ja. ja, men det får nog de faktiskt summera det vi hade idag. Så kommer vi ses kanske till hösten igen mm -hmm. i olika konstellationer. Superkul att ni var båda här. Och Sparpodden kommer faktiskt ta en paus nu i sommar. Va? Ja, skandal. Ja, det är, det är lite av en skandal. Men skandal och skandal. Det kommer i alla fall bli så att Sparpodden tar ett uppehåll under sommaren och sen är vi tillbaka med supermånga spännande gäster. Det får ni inte missa. Men vi försvinner inte bara för det. Jag kommer att finnas kvar på Twitter, TikTok, Instagram. Så Följ oss där. Där kommer det att finnas material där vi följer börsen hela sommaren. Och Med de orden säga tack för den här vårsäsongen och tack till er. Tack, tack. tack.